Så där, nu är den på och jag ger över ordet till Sebastian. Varsågod. Tack ska du ha. Ja, alltså som sagt, om någon missade så heter jag alltså Sebastian. Och det här, jag jobbar som klasslärare för tillfället vid Finnoskola. Jag har egentligen bakgrund som specialklasslärare, eller jag började som klasslärare och jobbade som specialklasslärare länge, och nu är jag tillbaks till klasslärare i och med den här mattegrejen har på något sätt vuxit sådär som en del av min arbetsbild. Vid sidan om det här lärarjobbet så jobbar jag alltså också med det här mattehungerprojektet, det som vi ska prata idag. Jag ska försöka att det inte blir allt för mycket så här mattehungerreklam, utan mer så där allmänt liksom om vad det handlar om och hur alla kan ha nytta av det. Det är klart att det kommer att vara väldigt så här mattehungerbetonat, eftersom det ändå på något sätt från den eller liksom i den kontexten som att det här är tagit fram, så det är liksom material därifrån och så vidare som jag visar, men idén är helt anpassningsbar utan att man på det sättet måste köpa sig in på det här just specifikt mattehunger. Jag funderar med den bandningen. Jag har tänkt att jag vill göra så att jag presenterar först här en 30-45 minuter och sen lämnar vi tid på slutet för diskussion. Att kan man tänka sig att man stänger av bandningen om inte någon vill bli bandad där på slutet, så att det som min del blir bandad. Och sen om vi har en diskussion på slutet så behöver vi kanske inte spela in den, så då känns det kanske lättare också att säga saker och ting där. Jag kommer att varva lite kanske bakgrund till varifrån det här, varför det här projektet finns och varför det är startat. Ge lite forskningsbakgrund till det och så varvar vi det med lite som uppgifter och praktiskt. Försöka få någon så bra helhet av det. Om ni alla är som jag så är på slutet av en lång arbetsdag och har haft undervisning hela dagen. Så det här, jag tänkte jag skulle börja med att jag delar den här presentationen med. Så ja, det gör. Hade någon någonting där just? Nej. Man får som sagt gärna ställa frågor antingen till mig direkt eller via chatten under den här presentationens gång. Den är den där. Sådär. Ja, som sagt, om man har haft som jag sådär en lång arbetsdag bakom sig, så tänkte jag att jag börjar med att försöka sådär lite väcka allas på något sätt hjärnor med två sådana lite så här provokativa påståenden om matematikundervisning kanske. Och det är sådana, ska vi se, sant eller falskt om matte har jag sån här. En elev i årskurs 9 som vill förstå och som är ivrig på att lära sig har aldrig känt sig annat än dum på sina mattelektioner. Är det här nu då sant eller är det falskt? Nu det här, ni som sitter där och funderar, så det är klart att vi skulle alla vilja tro att det här är falskt. Men tyvärr så vet vi vet genom forskning, vi vet möjligtvis någon av er själv kanske till och med kan ha någon erfarenhet av det här, men vi vet det också från intervjuer, det här är en riktig person som här har uttalat sig. Att många elever vill nog förstå matte och många är ivriga på att lära sig. Den här flickan som eleven här är en elev i Australien som intervjuar som kanske inte var den allra bästa eleven, alltså inte den starkaste eleven, men jätteintresserad av ämne. Och hennes upplevelse av matematik var att hon aldrig liksom nådde upp till det som på något sätt, det som frågades efter henne, av henne, så kände att hon aldrig kunde riktigt svara på. Och slutresultatet blev att hon hade aldrig känt sig annat än dum egentligen på lektionerna. Och samma sak, så jag läste faktiskt för någon månad sedan var det Yle hade en artikel om en sån här Mika Kontilainen, tror jag han hette, som idag bygger sån här lyxbastun för det här Supercell bland annat för tillfället, det här spelbolaget. Och han berättade om sina upplevelser från skolmatematiken i den här artikeln. Och han sa att det som hade blivit liksom som
på något sätt för honom på vad han hade blivit kvar med en känsla av att han inte kunde någonting och att han kommer aldrig att bli någonting. Och det hade visat sig att den här Mika Kontilainen, att han hade en helt ogreppbar, en helt extraordinär sån här spatial förmåga, alltså förmåga att se se former. Han samlade ihop driftved och skog som hade fallit, och av dem så såg han hur han kunde bygga ihop såna här grymma konstruktioner. Så superhög matematisk förmåga. Men hans bild från skolmatematiken var att han då liksom inte på något, han var då väldigt sådär dum och han nådde aldrig upp till det. Och han berättade att han hade ändå haft ett 20-tal lärare under sin skoltid, så det handlar liksom inte om en enskild lärare utan det på något sätt finns i systemet inbyggt. Och det är egentligen den här nu andra sant eller falskt om matte är en sån här att matte är något man enbart kan lära sig genom utmattning och förödmjukelse, och att matte är ett ämne som alltid kommer att hatas av vissa och att det är inget man kan göra åt det. Det här kan vi alla hålla med om att det är falskt. Samtidigt så vet vi, även om vi kan alla hålla med om att det är falskt, så är det på sätt och vis sant. Vi gör det på sätt och vis sant. Vi lär utmatta väldigt långt genom utmattning. Exempelvis kan man ta elever som svaga elever som kanske har jobbigt med matematik, så har vi en kanske övertendens att välja väldigt enkla mekaniska uppgifter och drilla dem genom det, liksom, att matta ut dem helt enkelt. Den här förödmjukelsen är säkert ingenting det är ingenting som någon medvetet gör, utan det finns just kanske inbyggt i den här på något sätt samhället, eller den här diskursen, eller liksom helt hur matte är uppbyggt, att vi har någonting som lärare som vi står och vet på, vi bara väntar, och elevernas uppgift är att ta reda på vad vi redan vet, och elever som inte vet och inte kan, så de känner sig dumma, och där inbyggt finns kanske en viss sån här förödmjukelse. Och att matte ska vara ett ämne som hatas av vissa och att det är inget man kan göra åt det, det är falskt, samtidigt som det är någon sorts samhällsmyt som existerar, att det finns en grupp människor som skulle vara väldigt särbegåvade på matematik och som på något sätt som skulle ha förutbestämt väldigt fina och goda möjligheter att gå långt i matematik. Det är också en myt, det är heller inte helt sant, men vi är alla med och upprätthåller det här, om det finns den här matteeliten existerar, och det är en egen grupp som alla inte har tillträde till. Och det stärker ju kanske den känslan också av på något sätt starka och falska. Så det finns mycket man kan göra åt det här. Så här någonstans tänkte jag att vi kör igång. Mattehunger, det som vi ska prata om idag så där i stort, så handlar om att idag så mer eller mindre i alla länder var vi undervisar matematik, så utvecklar eleverna sådana här negativa matematikrelaterade känslor. Och det som kanske jag upplever att här är intressant är att det är inte bundet nödvändigtvis till liksom prestation eller kunnande, utan vi ser det också hos liksom duktiga elever, högpresterande elever, att de utvecklar de här negativa känslorna. Och det kan till och med vara så att vi behöver inte se det i skolan i form av att prestationerna skulle på något sätt sjunka. Eleverna kan fortsättningsvis prestera ganska väl i matematik, för alla elever är ense om att det är ett viktigt ämne. Alla elever tycker att matte, eller de flesta elever anser att matte är ett viktigt ämne, för vi som samhälle poängterar ju att det är viktigt. Så det är inte problem. Problemet är det att så fort elever får möjlighet att lämna bort matematiken efter årskurs 9 eller efter gymnasiet, så väljer de att inte fortsätta med matematik. Och med tanke på att vi använder minst 1216 timmar för matematikundervisning, så blir det blir liksom vi kastar bort resurser, vi kastar bort timmar. Om inte eleverna
drar nytta eller vill utnyttja det här kunnandet som vi ger väldigt kvalitativt hög undervisning. Vi är liksom vi är bland de bästa i världen på att undervisa matematik. Och att sen inte få eleverna att inte vi som land eller Finland eller ska säga, dra nytta av att vi har så här bra elever är synd. Och på ett individnivå är det synd att elever inte förstår eller upplever sig duktiga. Och det här är som sagt något som vi har L-studenter, så väldigt duktiga elever som väljer att inte fortsätta, som upplever de här negativa känslorna mot matematik. Så alltså det här är liksom på något sätt utgångsläge. Vi ska titta lite närmare på det här idag också. Det som är skönt att höra, eller befriande att höra, och det har varit kanske lite så här domedagsprofetia så här inledningsvis i den här presentationen, är att det räcker. Vi kan göra jättemycket med jättelite. Så det räcker med en sån här liksom inspirerande lektion per månad. Om man håller en lektion varje månad som är fri från de här förväntningarna och fri från de här kraven, en lektion där eleverna fritt har möjlighet att utnyttja sitt kunnande, möjlighet att fritt själva få utveckla sitt tänkande, är en sån här 100% elevcentrerad lektion där läraren är till för att stödja liksom elevens egen tankeutveckling. Så det räcker. Och sen resten kan vara det där vanliga. Så att väldigt lite krävs för en stor förändring. Och det här ska vi också titta lite närmare på idag. Jag delar också med mig här under presentationen lite så här exempel nu på uppgifter man kan använda. Det här är en som jag har tyckt om mycket. Vi har använt den här uppgiften ganska mycket, som vi tycker jättebra om, som är då en av våra som imponerande intryck heter den här uppgiften. Och frågan är, vad är världens största siffra? Det här är en sån här uppgift som vi kallar för en förrätt. Jag brukar använda den här i början av lektionen. Så att den ofta är, jag har den liksom uppe på skärmen redan när lektionen kanske börjar. Och de flesta elever börjar ganska snabbt direkt att fundera på vad är det här, vad är det som händer? Och sen får då alla en stund fundera själv, och sen här är de i grupper och fundera. Och den här kan jag ge, eftersom den är förrätt, så antingen så ger jag den här uppgiften 5-10 minuter bara för att starta upp och väcka eleverna. Kanske det är på morgonen och de är trötta, eller kanske det är eftermiddag och de är trötta och så vidare. Men om det kommer något väldigt bra från den här som svar från eleverna, så har jag också använt den till att vi har gjort något som djupdykning, vi har gjort ett större forskningsprojekt efter något de har fört fram och sådär. Det som händer när jag har använt den här uppgiften, nästan alla gånger jag har haft den, är att någon kastar ut ett jättestort tal. Vet ni, 1 miljard, en Googleplex eller något annat sånt här ett vansinnigt stort tal. Och någon gång har vi gjort liksom det blir en undersökning i stora talernas värld och tittat vad innebär, hur stor är en Googleplex, vilket då är ofattbart stort. Men ganska ofta kommer någon elev också fram till att vänta nu, att världens största siffra, att vi har ju de facto bara 9 siffror, 0 till 9, varpå 9 måste vara den största siffran. Och alla andra liksom, allt efter 9 kallar vi tal, som då en kombination av olika eller flera siffror. Och då får vi liksom en diskussion om siffra och tal, att vad är skillnaden här? Då har jag ofta brukar fråga, stämmer det här alltid? Kan vi alltid vara säkra på att 9 är största siffran? Och ibland kommer eleverna på det själv. Jag har då årskurs 5 i år, kan jag kanske nämna emellan. Och vi pratar just till exempel under 5 om Rom. Och då brukar någon komma fram till, jag brukar lite föreslå att vad vi byter system, om vi tittar på romerska siffrorna, är 9 största siffran då? Och då har vi igen en helt ny diskussion med nya liksom ett nytt utgångsläge. Och någon gång har till och med någon föreslagit att frågan gäller alltså världens fysiskt största siffra. Vilket vi också undersökte. Det visade sig att det var vi hittade en i någon skog någonstans i västra Ryssland, någonstans ner
där som var odlad tal 40 in i en hektar stor skog ungefär. Någonting. Och det visade sig att det var ungefär den största fysiska siffran vi hittade. Så det här kan fara vart som helst beroende på vad eleverna liksom för fram. Och sen är det liksom upp till mig som lärare att knyta ihop det, att det blir så här korrekt och på något sätt vettigt på slutet. Men att vartåt det far iväg så det är upp till eleverna. De på något sätt det är de som styr käppet så att säga. Okej, så utgångsläget för hela mattehunger var kanske lite det här. Vi har mycket kunnande, men vi har betydligt mycket mindre vilja att använda det. Det här ser man då just i olika undersökningar, till exempel skoltrivselsundersökningar av OECD eller andra sådana som det här NCU, alltså verksamhet som Karvi gör sådana långa studier. Och just i en av dem till exempel, den här är nu tagen från Karvi, den här grafen ni ser framför er, alltså Kansainvälisen arvioinnin keskus, heter det kanske så, NCU, Nationella centret för undersökning. Och det här är i den här studien har man följt med elever under hela deras grundskoletid för att se liksom hur deras liksom emotionella förhållande och attityd till matematik förändras under grundskoleåren. Det här är en väldigt så här, kvalitativt hög undersökning. Jag tror att elevunderlaget här är knappt 5000 elever man har följt med. Så att, och här finns det både finlandssvenska och finska skolor blandat. Och det ni ser på den här bilden är det där, man ser den här slutna svarta linjen. Den berättar om hur mycket elever tycker om ämne. Hur mycket tycker de om ämne. Och ni ser att den börjar på årskurs 3. Så vi vet också, om här är någon, speciellt om här är någon nu från, som undervisar de yngre eleverna, så vet att på ettan så nästan alla elever älskar matematik. Det är liksom helt, det är bland det bästa, det säger jag i egna barn här. Min egen son som superivrig på matematik liksom hemifrån och jätteivrig när skolan började på matematik, och han har varit med och hålla på med det här med mig. Och hur man ser att den där, hur det sjunker när skolmatematiken på något sätt tar igång och hur skolmatematiken lite äter. Så det faller den där mellan 1 och 3, och det är ju att vänta också. Det händer liksom med alla ämnen att 1 får kanske någon självinsikt också, om vad de kan och var de står. Men det sjunker extra mycket för matematik. Men mellan årskurs 3 och årskurs 6 så ser vi att det sjunker från ungefär 70 till 50, eller från 71 till 54. Det är ett ganska stort dropp i hur mycket elever tycker om ämne. Och så fortsätter det att falla lite på under högstadiet. Den här prickade linjen är sedan den här liksom upplevda självförmågan. Alltså hur mycket elever själva upplever att de klarar av i matematik. Och den ser vi att hålls ganska, inte om inte oförändrad, men ganska samma hela lågstadietiden, men sjunker sen på högstadiesidan. Och det kan man kanske tänka som att på lågstadiet är ändå klasslärare har närmare kontakt, kanske personlig kontakt och möjlighet att följa upp och stödja elever. Men på högstadiet så faller det, sen då blir det som mer anonymt. Det som jag också på något sätt tycker man kan ta ut från det här, att man kan tänka att hur stor, man ser den stora droppen hur man tycker om matematik, händer mycket under lågstadiet. Så nu vet jag inte riktigt vad är det allt för lärare här, från vilka stadier här är, och ni som här och lyssnar på vilka stadier ni jobbar, men man kan tänka att lågstadielärarna har ett jättestort jobb och egentligen hela vägen bak till den här till småbarnspedagogiken, att lägga grund för det här liksom upplevelsen av ämne och vad det innebär, vad är matematik, vad är det man tycker om egentligen, vad är det för bild vi ger åt barnen. Så det här är liksom det. Och sen säger vi då att en sån här lektion ska på något sätt vara göra någon ha en stor betydelse för att förändra det här som vi ser här. Och då kan vi titta på en sån här annan undersökning. Och den här är tagen från en doktorsavhandling gjord av en Laura Tuohilampi, som är en av de här grundarna av Mattehunger också. Och det här är taget då som sagt från hennes doktorsavhandling. Och i all enkelhet, så det som vi ser här är 2 grupper. Vi har en kontrollgrupp, den här ena spalten, och så har vi en interventionsgrupp. Och skillnaden på de här 2 grupperna är
marginell. I kontrollgruppen så har man undervisat matematik oförändrat. Man har fortsatt som normalt, så som det undervisas på de flesta ställen i världen egentligen. Medan interventionsgruppen har fått ha en kollaborativ problemlösningsuppgift varje månad. Så det vi pratar om 8 lektioner totalt under ett år. Och i kontrollgruppen så kan vi se att den känsla som dominerar lektionerna är tråkighet. 70% av eleverna upplevde på något sätt att matematiklektionerna var tråkiga. Interventionsgruppen, som då hade haft en kollaborativ problemlösningsuppgift varje månad, där har den siffran fallit till 30, under 30. Det är en enorm skillnad som vi ser där i vad som händer. Och det som också kanske tycker jag är värt att notera är att om vi tittar på den här att fokusera på innehållet genom diskussion och genom att hjälpa varandra. I kontrollgruppen så är det nere i 2%. Det är väldigt lågt, medan den har stigit till 30 i interventionsgruppen. Och det hänger ihop med att när vi jobbar med matematik genom kollaborativa öppna uppgifter, som jag ska presentera om en stund också närmare, så får eleverna förutom övning i matematik så lär de sig också ett arbetssätt, en praxis, en möjlighet att liksom, jag tänker ett undersökande förhållningssätt i matematiken, vilket hjälper dem att fokusera på annat. Så det hjälper också inlärningen på ett vis i förläggningen. Jag kommer Nina med, ursäkta Sebastian, här kommer Nina med en intressant fråga. Hade både kontrollgruppen och interventionsgruppen samma lärare? Nej, det har de inte haft. Så det är klart att det finns, men det är frågan om 3 klasser. Så du ser att elevantalet är 77 i kontrollgruppen och 72 i interventionsgruppen. Så det är frågan om flera klasser nog som är undersökta för att försöka det här lite ändra på den spridningen. Men nej, det är inte. Bra fråga. Sen, ja just det, och kanske nu bara kort att varför är det liksom, varför är det här av betydelse? Varför är det viktigt att vi jobbar med den här sidan av matematiken också? Är det klart det att matematik utövar ganska stor makt, speciellt nu idag med hur vi har, om vi ser på antagningssystem till högskolor, var matematiken spelar en jättestor roll. Och vi har fler elever som skriver långmatta än kortmatta idag. Just på grund av att vi säger, som jag sa tidigare, att vi säger att matte är viktigt nog. Så det ska vara viktigt att elever får goda vitsord helt enkelt. Och där har vi en viktig roll, speciellt lågstadiet kanske, just att liksom skapa den här bilden av väckande intresse för ämnet. Sen kanske mera tänker jag själv på något sätt som varför jag själv tycker att det här är jätteviktigt är kanske just den här att matematik har idag i skolor, i samhället egentligen en jättestor roll som i att bestämma vem är smart och vem är inte smart. Matematik har en jättestor liksom, auktoritet vad gäller utveckling av elevers självförtroende och självförmåga. Och det här, och det ser man just i småbarn, eller i mina småbarn ser det åtminstone att när de tävlar i vem som är smart så är det alltid frågor som men vad är 7 + 7, vad är 3 + 3? Och en sån här snabbhet och smidighet att de som inte klarar av det här, de upplever sig dumma och det kanske avspeglas i andra ämnen eller liksom hela deras uppfattning om sig själv som lärande individ. Och som vi konstaterar sen så är det att kanske kasta bort samhällsresurser om inte liksom får de här 1216 lektionerna till god nytta. Här har vi en av mina sådana som jag gillar att använda, huvudet. Det är en som är tänkt att till exempel ta en hel lektion. Och den är 1, 2, 3. Hur lång tid tar det att räkna upp alla siffror från 1 till 1000? Och vad om du räknar till 10 000? Hur länge skulle du behöva för att räkna upp till 1 miljon? Och den här brukar jag också använda ganska likadant som den här förrätten som jag presenterar. Men här är den här brukar jag låta ta lite längre tid. Den här är tänkt att ska ta lång tid. Helt kort kan jag kanske säga att det som händer med den här är att de flesta elever påstår att de räknar från 1 till 1000 på 1000 sekunder.
Varpå jag brukar svara att bevisa det. Och så börjar de räkna. Och ganska snabbt så de flesta brukar säga att de inte orkar räkna. Så de väljer vi tar något intervall däremellan som de räknar upp och sen får de multiplicera det därifrån. 10 000 blir en mer utmanande för att inte tala med 1 miljon. En av de mest där finurliga lösningar jag har sett är det här. Det var någon som hittade upp en sån här random generator på internet och skrev in då att han ville ha, vad är det nu, 10-tal slumpmässigt genererade från då intervallen 0 till 1 miljon. Och så läste de här 10, eller de då läste de 10, tajmade och gjorde de här 3-4 gånger för att få och så tog de ett medeltal på det och då fick de från direkt när de ut hur länge det skulle ta till 1 miljon. Och det tyckte jag är sådär finurligt. Nu har vi inte tid att göra den här uppgiften, men jag kan säga att det tar fruktansvärt länge att räkna till 1 miljon. Det tar över en månad om man aldrig stannar upp, om man inte sover, äter eller gör något annat på vägen, så tar det över en månad. Så i verkligheten så skulle du prata vid minst 2 månader för att räkna till 1 miljon. 10 000 är möjligt, det är där i ungefär 3,5 timme och räkna 10 000. Och den här uppgiften har blivit lite så aktuell nu igen. Det finns, eller blev för en tid sedan egentligen aktuell. Det finns på YouTube en sån här Mr. Beast som har ett YouTube-konto som många följer med idag. Han blev känd. Hans första video var att han räknade högt till 10 000. Så konceptet är bekant för många elever. Så den här tycker jag har varit nu på något sätt jättebra att använda. En annan, som en av våra så där äldre uppgifter som vi använt, är en sån här pappa springer-uppgift. Var han börjar, han springer då superhårt, tar han ut på länk och så halverar hans tid efter 10 minuter. Och så här fortsätter. Och frågan blir då att springa han ännu efter en timme. Och det som händer i den här uppgiften är att alla inser att de vet inte hur hårt, vad är superhårt. Så vi måste bestämma vad är superhårt. De flesta elever brukar bestämma att superhårt är 20 kilometer i timmen. Dels antagligen för att det låter ganska hårt. Det är hälften av vad bilarna kör. Det är också ganska bra tal med tanke på halvering eftersom det blir så 20, 10, 5, 2,5 och så vidare. Men jag brukar ofta lite pusha där för att det är ganska tråkigt liksom att bara kasta ut 20 sådär på måfå. Så ofta har många har valt någon sprinter. För några år sedan var det åtminstone Usain Bolt, var det alltid man titta honom. Och vad han sprang på 100 meter. För det är ju den som tid man hittar när man letar upp någon starttid. Så då hamnar de direkt, nu har de direkt liksom ett problem. De måste ändra Usain Bolts 100 meters tid till kilometer i timmen. Så det här är liksom något som brukar vara ganska knepigt för många elever. Och det som har hänt egentligen här är ju nu det att de har liksom själva kommit på att de klarar inte av det med 100 meter. De måste få det till kilometer i timmen. Så eleverna har själv startat det där liksom. Behovet kommer från dem och då är de på något sätt drivna att göra det också. Och det här håller de på helt frivilligt. Och sen brukar ofta någon komma på att okej, kanske inte ens Usain Bolt kan hålla sin 100 meters fart som är 9,96 eller något sånt på 100. Att inte ens han kan hålla den här tiden när han får ut och länka. Att det känns lite orimligt att han ska springa så hårt hela tiden. Så vi kollar upp någon maratontid och så igen halverar de. Och så här fortsätter det i all evighet. Tills någon kommer fram till att kommer han någonsin att stanna, den här pappan. Och det uppstår kanske en diskussion om vad är liksom springning, vad är definitionen på springning, hur definierar vi det? Kan han springa jättehårt men bara liksom inte komma framåt? Eller vad händer här? Och som lärare så blir det väl kanske det som är poängen här, att vi ska inte ge något svar åt eleverna. Jag ger inte speciellt mycket svar åt dem, utan jag försöker kanske vara där som jag försöker kanske ställa de frågor, de sådär metakognitiva frågor, liksom vara den delen av deras hjärna som får dem att gå vidare, ställa rätt frågor. Och framförallt så får jag ger eleverna rätt att vara förvirrad. Det är liksom,
i matematik har vi lite en tanke ofta om att en god lektion eller en bra matteundervisning är att de kommer framåt, de vet vad de ska göra och så gör de det. Liksom att det går smidigt, alla förstår, så kommer alla igång. Här igen så tycker vi att eleverna har rätt att vara förvirrade, liksom inte förstå vad de ska göra. Vad händer här nu, vad ska jag göra? För det är ju det som får en, eller vad, att bli också på något sätt intresserad av grejer man kanske inte förstått eller något som man först funderar på, och sen när man själv får komma på det, så vi vill inte ta bort den där heureka-stunden när elever inser att det är så här det kommer vidare, och att det är deras tankar och deras förslag som hela tiden styr diskussionen. Och här med det pedagogiska lyssnandet som nämns här, så kanske menas det att om nu eleven skulle säga att 5 + 5 blir 9, så är det inte mitt jobb som lärare i det här fallet att korrigera det och berätta att nej du, att 5 + 5 är de facto 10. Nu hade du lite fel där. Utan jag frågar att okej, att varför säger du så? Att låt oss undersöka det. Och så tittar vi tillsammans på att vad händer om vi antar det här. Och oftast i 9 fall av 10, så, och det här känner alla lärare till, så man bara kommer bredvid eleven och frågar, så innan de ens har hunnit riktigt svara så säger eleven jo, just det. Och så har de som själva kommit vidare i sin tanke. Att man behöver inte alltid heller säga allt. De brukar komma på mycket själv. Och som lärare, min uppgift blir kanske att gå runt i klassen och lyssna in och hjälpa grupper och plocka upp det som händer för att summera det i slutet. Så det ändå blir liksom korrekt nog. Men så att där på slutet blir så min roll kanske större. Och det här är då en lektion. Och det är allt jag gör på den här ena timmen. En sån här öppen uppgift. Så det som händer på den här lektionen. Kommer här en fråga. Så det som händer. Jag tror att någon har micken på. Det som händer på en sån här lektion från ett elevperspektiv är att det där egna tänkandet står i fokus. Eleverna måste själv göra egna beslut på hur de vill göra och varför de vill göra det. Och de måste motivera liksom sina egna tankar. Dels för mig men också för sig själva och för sina klasskompisar de jobbar med. Och kanske övertyga om varför man ska göra si eller så. Och det här är, och sen något som jag tycker kanske är viktigt, att problemen är öppna. Man vet inte vem som kan svara på de här frågorna. Det kan hända att till exempel i det här fallet med Usain Bolt så är det inte den eleven som normalt är bäst på mattetimmen som vet det här. Utan det kan hända att det är någon som har helt andra intressen och kanske inte alltid har kommit fram på mattetimmen. Så den har möjlighet att här stiga fram och ta plats och berätta att jag vet faktiskt, det här har jag hållit på med, det här känner jag till. Så vi har en möjlighet att också rucka lite på den maktbalansen som ofta råder på lektionerna här. Och här ser jag kanske, jag vet att många av er hade, eller några av er hade åtminstone ställt lite frågor angående just om de här liksom, vad ska vi säga, de här liksom högpresterande eleverna i matematik, de här som man upplever att man inte kan erbjuda tillräckligt mycket utmaning på lektionerna. Så de här öppna problemen, så de har 2 stora fördelar just med de eleverna, upplever jag personligen. Dels det att vi frågar inte efter någonting specifikt, så vi begränsar inte den där elevens möjlighet att gå vidare sitt eget tänkande heller. Den kan gå, många av de uppgifterna som jag har visat nu, de kan göras väldigt, liksom, på en väldigt hög matematisk nivå kan de gå med uppgifterna. Och de kan presentera på lågstadiet, de kan göra på pappaspringa kan man presentera i form av en funktion eller en grafisk framställning. Man ger möjlighet också för eleverna att gå väldigt långt, och så det är inte begränsat från deras sida. Och dessutom så breddar vi lite på bilden av vad matematik är. Många av de här de här högpresterande eleverna i matematik som sen söker sig vidare till matematik, kanske så här riktigt jätteduktiga, så har en väldigt endimensionell bild av vad matematik är. Och de har alltid varit väldigt bra på att prestera liksom i mekaniska uppgifter och liknande.
Så att sen när de möter annan sorts matematik eller de möter motstånd i liksom sin matematikinlärning så blir de väldigt lamslagna lätt, för de har byggt upp väldigt mycket av sin på något sätt självbild och identitet kring det här att de är väldigt bra. Så när det kommer någon form av matematik som kräver annat än det vad vi gör så på högskolenivå så ger de upp för att de har liksom ingen erfarenhet av det här. Så de öppna problemen bjuder också kanske på en bredd för de här liksom eleverna att vad matematik är och kanske kan ge att nu var det något som jag kanske inte kunde, att nu kom någon annan in här. Det är också en viktig kanske lärdom för det där långsiktiga förhållandet till matematik. Och sen kanske då på den matten, det där engagemanget kommer genom det kollaborativa arbetet och att alla deltar och alla bidrar och att man kanske får just bristfällig information. Det är inte den där smidigheten där. Kort bara, här är en sån här som jag brukar ha på slutet av lektionerna. Ett exempel på en sån uppgift. Det här är då ett träd som planteras då man föds. Att hur många årstider har träd upplevt? Och jag brukar sätta den här riktigt på slutet av lektionerna. Och så brukar de flesta börjar gå och säga att på något sätt direkt svarar någon. Jag är 12 år gammal, 4 gånger 12. Så vet man det. Men då kan man alltid lite, brukar ofta fråga sådär att okej, hur vet vi att det här trädet har planterats någonstans var det finns 4 årstider? Eller hade vi 4 årstider i Finland i fjol? Hur vet vi att den upplevde 4 årstider under det året den planterades? Och hur många årstider har det gått nu? Och på något sätt lite sådär rodda till elevernas tänkande. Och så lämnar jag det öppet. Och så brukar man höra att de fortsätter, åtminstone en del brukar fortsätta liksom lite så här debattera eller tjafsa kina om det på rasten. Så det är ju roligt när man hör sen att det fortsätter utanför klassrummet också där på något sådär matematiska tänkande att man visar på att det finns också, eller man försöker föra matematiken ut ur klassrummet också. Men så där, nästan lite sådär summerande redan i det här skedet så frågar man mig eller oss alla på matten för den delen så borde matte vara emotionellt engagerande. Det borde väcka känslor. Det behöver inte vara nödvändigtvis goda känslor. Det kan vara frustration eller det kan vara motsägelsefull information eller någonting som får igång eleverna för att vi ska undvika uttråkade elever. Det måste vara inkluderande för att minska på problem med självinitiativ och framförallt för att undvika just uppgifter som inte på rätt utmaningsnivå. Och här kanske igen just de här högpresterande som det är frågat om. Här ser man igen det när de själva får före sig då. Och då vice versa så får vi de som de svaga eleverna sätter också ribban på rätt nivå. Det ska vara en del av konstruktion. Elever ska inte göra matte ensam. Det är en allmän uppfattning bland elever att matte är något man gör ensam i boken. Så ändra på det. Och det här gärna minst en gång i månaden. Gärna en gång i veckan. Så borde det vara så här. Om man vill komma igång med det här, om man vill, så finns det då gratis material såklart på våra sidor och Facebook och så vidare. Men mycket tar jag från nätet. Det finns mycket på sociala medier. TED har bra grejer. Mr. Beast nämnde jag. Vsauce har en YouTube-kanal. Finns mycket där att hämta. Och överlag, det finns massor med grejer där på nätet att hämta. Hur mycket som helst. Mycket gör jag basuppgifter. Jag kan göra dem öppna. Jag bara tar bort svar. Till exempel med de yngre. Man tänker, exempel på det här skulle vara när de övar på 10 kompisar till exempel eller någonting. Så istället för att öva att man har 2 plus vad blir 10, 3 plus vad blir 10. Så brukar man fråga att på hur många sätt kan man få svaret 10. Och då har man direkt igen de som kämpar med 10 kompisarna. De får med hjälp kanske då 1 plus 9, 2 plus 8 och så vidare. De starka eleverna, kanske någon redan har någon uppfattning om decimaltalarna och plötsligt har väldigt mycket fler möjligheter där igen. Så det lämnar öppet för eleverna att arbeta på egen nivå. Så det finns mycket man kan göra direkt bara från boken. Jag använder mycket mig av eleverna så att de gör uppgifter åt varandra. Det är ett jätteenkelt sätt. Man behöver inte själv planera så mycket heller.
låter man dem göra elever. Och då igen, de duktiga eleverna gör elever uppgifter på sin nivå, de svagare på sin nivå. Så det liksom blir självdifferentierande. Så man, samtidigt som det motiverar och inspirerar. Så man får väldigt mycket ut av det. Det är väldigt lite arbete för lärare. Det här är så kanske in mest åt mig själv. Men att man kan inte bara prata om att alla elever gör misstag och att det är viktigt att man inte bara rusar vidare, utan det finns också ett behov av att tänka på djupet och att fundera och motivera sitt eget tänkande. Utan det här är något som elever måste få uppleva i praktiken. Vi måste ge tid och vi måste ge värde åt det här för att de ska liksom faktiskt tro på det. Och sista ämne så här, som jag ger upp med, jag tycker själv om att idrotta mycket så där själv, så sista sån här som jag brukar ge som hemläxa, och det är kanske till de yngre, men varför inte de äldre? Så försök komma på 3 saker som du kan göra 10 gånger och så utmanar du dig själv att göra hela den här serien. Och här är något som du kan ta med till gympalektion till exempel nästa gång, och så får ni just repeterat talen 1-10 till exempel. Eller varför inte något andra tal beroende på vad man arbetar med. Men det var det jag hade att säga. Och tack för att ni har varit här och lyssnat. Ni hittar oss på både Facebook och våra hemsidor. Ni når mig när som helst på basse@mathhunget.com eller telefon eller någon annanstans. Vi svarar alltid, vi ställer alltid upp och hjälper alltid. Men på Facebook får vi som sagt mycket. Det finns mycket bra att hämta där. Vi försöker hela tiden uppdatera med någonting nytt. Så tack för mig. De sista 15-10 minuterna här så lämnar öppet för frågor och allmän diskussion.